Yo, what's cracking? Har du någonting att säga till ditt försvar? Säg någonting! Oj! Säg någonting! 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 Och säg inget. Lägg mig pussy! Lägg mig pussy! Du är fan retard. Vänta, jag ska kolla in i kameran här. Där är sen. Nej, vänta. Där sen. Vilka jävla armjävlar du har. Vilka jävla armjävlar du har, kattjävel. Det är fan inte ens sjukt. Det är fan sjukligt. Vad fan äter de? Minst en halvmeter runt om. För helvete, katt. Vänta, jag gör så här. Kolla, kolla. Nej, fan. Hallå, kom tillbaka med katten. Han säger hur lite. Meow. Meow. Alltså fan, alltså, han stängde om sitt jävla larm. Jag bara blir tokig. Det har gått 4 minuter. 4 minuter vi stänger av, så ser man det. 4 minuter. Det har gått fucking 4 minuter. Meow. Kom, vi måste gå ut hit. Hit. Hallå. Meow. Meow. Jag biter. Jag biter inte. Kapa stort för mig. Det här som vi har tur om det biter mobilen så kanske blir en Transformers. Det blir i alla fall lite coolare. Meow. Meow. Biter inte. Han är i sig dead mode nu. Meow. Kolla. En kanin. Vänta, kom hit. Vänta, jag ska kolla. Aj, jag vet inte magen, men nej. Vad gör han? Chilla. Chilla. Fitt. Tjock, tjock, stångar man. Tjock, tjock, stångar man. Vandraren har ingenstans att gå. När han trasslat in sig i kablarna. Där tog det slut. Ja, hej och hå. Vad ska man säga nu? Brorsan, vad gör du? Brorsan. Vad är det? Är det skugga eller? Oh my god. Oh, that's boring. Dude, You smell like Dude. old pie. dude, what the fuck are you doing? Dude. Ska vi kolla på den här eller?
Dude, it's a double rainbow. It's a triple rainbow! Oh! Ja, här sitter väl jag och chillar. Ja, sätter mig här. Får vi göra det. Eller ska vi ta sig först? Ja, kan vi göra. Men de säger det. Och får se. Fett scary. Kom hit. Kul att jag står där. Åh nej. Om jag ska lägga upp den här. Det där kommer du få ångra alltså. Kom igen, få se nu då. Är det förlamande eller? What the fuck gör du? Jävla elefant alltså. Greta. Det lät som han grät. Hör du det? Så lite flicka. Ja, jag tror. Vänta. Vad gör du alltså? Och se på släkten för fan. Syns det här att det här är rökare eller? Kan ni hem med ni? Oh my god, missarna ska bli. Ja. Precis. Varför är du alltid här? Han dyker alltid upp bort henne. Nu pallar jag upp med mig.